Ja, idag blir det bara en enkel video om en lite praktisk maträtt som är ungefär som sjömansbiff. Man gör allting i samma gryta. Surkål och potatis och de köttsaker som man vill laga till. Vanligen fläsk och korv. Det här blir den sista videon i en period här, för vi kommer att vara lediga rätt mycket under februari och bitvis bortresta. Och jag hoppas kunna höra av mig någon gång trots ledigheter och sånt. Och jag tar med mig kameror om jag åker bort. Och kanske kan göra någon liten video ifrån dit vi åker. Så februari kommer inte alls bli lika många videor som det har blivit i januari. Men sen blir det som vanligt igen. Så det här blir en liten avslutningsvideo för den här säsongen. Tack ska ni ha för att ni tittar och alla ni som kommenterar och prenumererar. Det är jättetrevligt och jag ser fram emot att vi hörs igen. Nu blir det surkålstillagning. Ingredienserna är ju inte märkvärdiga och man kan ju byta dem efter tycke och smak. Här har vi lagt upp det som vi har i botten är gul lök som vi fräser lite grann. Och sen lägger vi på surkålen och potatis. Och överst lägger vi det kött som vi tänker servera till. Vi visar det här i detalj. Vi börjar med att fräsa löken i smör. Det är väl en lök ungefär i 20 gram smör. Och när det har gått en 5 minuter börjar löken bli genomskinlig. Då har vi på surkålen som vi har spolat av lite grann. Tagit direkt ur förpackningen och så spolat lite kallt vatten över den för att minska syran. Man kan smaka av och beroende på vad man själv gillar så kan man låta mycket syra vara kvar eller också kan man skölja av den som vi har gjort. Sen blandar man upp den här kålen med löken så att inte den ligger ner mot botten och steker hela tiden sen, utan kommer upp i kålen. Och sen lägger vi potatisen som vi har skivat, skalat och skivat. Det är lite som sjömansbiff. Man lägger lager i samma gryta och det är väldigt praktiskt på det sättet också. Man lagar allting. Det är ju sådana mat man kan laga i sommarstugor och på båtar. Vi saltar och pepprar lite grann på potatisen. Efter känsla, man vet kanske ungefär hur mycket salt man vill ha på potatisen. Sen har vi den enda kryddan i övrigt, det är kummin. Inte spiskummin utan vanlig svensk kummin. Som ju ger en speciell smak och som passar väldigt bra ihop med surkål till exempel. Och fläsk och korv. Och vi lägger på fläsk, vårat fläsk är färskt fläsk. Man kan mycket väl använda rimmat eller rökt. Korvarna är kabanosser som har lite kryddighet som bidrar till grytans smak också. Vi har på lite extra kummin ovanpå fläsket för att vi gillar kummin. Kanske tillsammans en tesked kummin allt som allt. Sen en deciliter vatten eller två för att det ska komma på botten så att inte det bränner. Det gjorde vårt ändå, men det gör inte så mycket. 45 minuter på svag värme och blir det lite bränt i botten så man kan undvika det genom att ha på lite mer vätska om man märker att det kokar torrt. Men vi tittar här när vi lägger upp, för sen är det klart, så ser man att det är lite grann av kålen som har blivit mörkare. Men det blir bara gott, alltså stekt kål och stekt surkål är också jättegott. Så att det kan man reglera lite efter tycke hur man vill ha det. Ja, där kommer potatisen. Ni ser den har fått lite färg. Eller kålen och potatisen. Men det smakar ju utmärkt. Det har lite av den här karaktären som bagarpotatis kan ha, som får en syra utav det vita vin som man har på den. Här kan man naturligtvis istället för vatten ta öl om man vill och variera vätskan. Man kan ta andra korvar, man kan ta annat kött.
Så det här är en väldigt flexibel och trevlig rätt och man får i sig lite nyttiga grönsaker så här i vintern. När det inte finns så mycket, då kan man ta surkål. Hoppas att ni också tycker att det här verkar trevligt. Så hörs vi igen. Det kanske dröjer lite grann mer här under februari eftersom vi kommer vara bortresta. Men jag hoppas kunna höra av mig ändå. Annars hörs vi bortåt slutet av månaden. Hej så länge!